God morgon. Mina händer ser ut att vara jätteorangea i kameran. Men alltså, ja, de kanske är det. Klockan är nu snart 11:30. Jag har vaknat och duschat bort min brunkonsol som jag hade igår. När jag kollade mig. Nu så ska jag och Joel äta lite. Sen så ska vi åka till jobbet. Jag ska åka och jobba, Joel ska åka och handla. För Joel är ledig idag. Men inte jag. Tänkte bara berätta det här. Är den bruna solen som jag använder. Cocoa Brown 1 hour. Jag har inte på den en timme dock. Jag har på den hela natten. Jag sover med den. För då blir den brunast. Annars blir man typ lite brun. Så det är vad jag har. Och jag tänkte göra en helgvlogg nu. Jag tänkte vlogga nu fredag, lördag och söndag. Så kan den här videon komma upp på måndag någon gång. Låter det bra? Jag har så håll i nässpray. Hoppas det låter bra. Let's eat! Jag ska ta och rensa kylskåpet. Jag ska inte äta allt det här. Tänkte göra avokadomackor och lite yoghurt. Yoghurt och müsli. Avokadon var lite omogen så det gick inte att mosa den ordentligt. Men ja, här är min frukost som jag ska äta. Jag hinner inte äta något annat för att jag börjar lite stressigt. Jag måste gå och blöta den här först. Ja, jag är lite smått stressad för att jag myste lite för mycket på morgonen. Jag vill ligga och kramas, okej? Jag vill inte åka och jobba. Jag har klart. Min ögonfransa ser dock ut som bajs för att jag tänkte så här, jag kan använda en mascara jag inte använder så ofta. Och så bara, why did I do that? Nu ska jag ta lite setting spray bara. Jag hann inte dricka upp mitt kaffe. Nu är jag på väg till jobbet. Och Joel ska handla och panta. Panta. Vi sparar våra pantpengar. Varje gång vi pantar så sparar vi alla pengar i en liten burk. Och så ser vi hur mycket det blir. Jag tror vi var uppe i 300 någonting sist. Och nu har vi 3 fulla påsar med pant. Va, var det så mycket sist? Ja. Typ 300 spänn. Ja. Så då ska vi göra något kul för de pengarna tänkte vi. Åh, så fint. Varför kör jag här nu igen? Alltså, vad gör du? Jag vet inte. Jag är typ nervös för vloggen. Men... pinsamt. Nej, det är inte pinsamt. Det är pinsamt. Eller ja, för mig är det pinsamt för att jag är orange. Why? Maxi Ica stormarknad. Woo! Let's go. Jag jobbar från klockan 1 idag. Till 7:30 ikväll. Och då ska jag och Joel äta tacos när jag kommer hem. Mys. Det verkar vara ett kaos idag så att jag ska gå ner lite tidigare och hjälpa till. För det var väldigt mycket folk eftersom det är löning idag. Ladda upp för helg. 8 dagars arbete är officiellt över. Jag fick sluta lite tidigare också så att... Weekend, I'm ready. Så nu så ska jag passa på att gå och handla lite som Joel inte hann med. Det blir lite godis och chips och lite sånt där. Så sen ska jag hem och äta tacos. Mums! Mums! Sent faktiskt. Jag trodde typ att klockan var så 11 eller någonting. Jag bara, shit vad trött jag började vara. Gud, jag kan inte vara trött så att tid börjar bli gammal eller. Klockan är just nu 1. Så jag tänkte gå och lägga mig. Imorgon så ska jag äta lunch med min familj och Joel. Så jag tänkte att jag ska gå och lägga mig så jag är pigg då. Men vi ses ju typ om en sekund för er. Men om 30 timmar för mig. Gud, så coolt. Technology. Okej, godnatt. It's Saturday. Vi ska in till stan och äta lunch med min mamma. Och min mammas man, Pia. Det ska bli jättemysigt.
Så det är en jättefin dag, det är sol, det är inte superkallt. Det är så jäkla fint med solen. Det här såg ju så gott ut. Quesadillas med kyckling och pommes. Nu har jag släppt av Joel hemma för han skulle se hockey med Josef. Och jag ska ut på Storheden tänkte jag, för jag behöver köpa lite grejer. Jag har slut ansiktstvätt och jag har slut serum och grejer, så jag ska åka och kolla om jag kan köpa det. Jag tänkte åka på ÖoB också och kolla om de har lite läsekonferenser kanske. Okay. Jag såg att det var jättemånga som hade kommenterat på min sån här läsekonferensvideo att ni tyckte att jag borde prova House of Lashes franslim. Så det tänkte jag att jag ska gå och köpa. Men jag vet inte om det finns på H&M ute på Storheden. Eller om det bara finns i stan. Oh, ja. Jag tänker åka till Storheden i alla fall. Finns det inte där så får jag köpa det en annan dag. Oh my god! Jag ska gå in på Elgiganten nu för jag ska försöka hitta ett minneskort till den här kameran som är lite större. Det jag har nu är på typ 16 gig. Jag fick det av Frida så jäkla snabbt att skicka med det till kameran. Men jag kan filma typ så här en timme eller någonting. Och jag tänker att om jag ska göra en längre resa och inte kan få över till datorn hela tiden så vill jag ha ett minneskort som är lite större. Jag hittade det. Tjoho! Nu ska jag till ÖoB tänkte jag. Köpa lite hårinpackning. Kanske lite lösningkonferenser om det finns. Okej, okay, den jag inte tycker om med den här kameran är att det är touch på skärmen när man liksom startar för att spela in. Och därför så kan jag lätt komma åt och stänga av det. Typ nu. Jag filmade sen när jag gick in på ÖoB och bara kollade på alla grejer. Jag plockade ner saker i kundkorgen och bara svinnice. Och så kollade jag bara, spelar inte in. Då har jag råkat stänga av den när jag kliver bilen. Eller skit. Så, nu har jag bockat av allt på min lista som jag ska köpa idag. Gud, vad bra jobbat av mig. This is everything. Jag kan ju visa det när jag kommer hem sen att jag köper lite snabbt sådär. Jag tänkte bara visa vad jag har köpt idag. Jag har köpt nässpray och nässpray. Det här är som ska bli av med det här. För jag är beroende av nässpray så jag försöker bli av med det. Så det har jag köpt. Jag köpte även en till sån här Cetaphil Facial Moisturizer. Den där köpte jag på apoteket. Sen på mitt jobb på ICA Max idag så köpte jag ett nytt serum. Lumene Bright Now. Halva priset. Även en ögonkräm från Lumene Bright Now. Den som jag haft förut för halva priset. Och en ansiktsfett. Den här är så bra och den håller superlänge. Så jag har haft min förra i typ ett halvår. Jag vet inte, mer kanske. Den här också, Bright Now Refreshing Cleanser. Så nice. De hade House of Lashes på H&M där jag var. Så jag köpte deras franslim som ska vara så här brush on som ni tipsade mig om. Oh, nej, vad fint! Oh my god! Titta vad gulligt, det är så ljusrosa. Oh my god. Det här kostar 129 kronor. Jag trodde det skulle vara mycket, mycket dyrare. Så att är det bra så, det är väldigt, väldigt litet. Men är det bra så kommer jag köpa det i fortsättningen också. Sen köpte jag redan minneskortet då. 32 GB till den här kameran. Sen gick jag på dollarstore. Det har öppnat ett nytt dollarstore här i Luleå. Och då köpte jag bara en ny ögonfransböjare. För min börjar bli så himla dålig och jag tänkte bara att jag skulle testa den där. Där har de även nagellack för 10 spänn så lite i den här färgen. Jag tyckte den var fin, så här varm mellanrosa färg. Jag tror det skulle vara fint på de här naglarna. Och jag hittade ett par örhängen, alltså kolla hur fina. Det är typ så här guld och sen så är det vita som stenar. Så jäkla fina och nickelfria, vilket jag måste ha för att jag är nickelallergiker, så det är toppen. Sen på ÖoB så köpte jag min favorithårinpackning från Garnier. Det här är med avokadoolja och shea smör. Och så köpte jag ett nytt torrschampo. Så det är dagens lilla shopping. Nej, vad gott det där var. Nu ska vi till bion. Det ska bli jättemysigt. Vi ska se filmen Split. Som handlar om den här snubben som typ har massa olika
personligheter, tack. Stäng av! Okej, men gud! John. Nu är vi hemma från bion och jag har hunnit duscha också. Klockan är snart 1. Så det är sent. Och jag är jättetrött. Men bion var bra. Jag tyckte filmen var fett läskig och obehaglig. Men alltså han som är huvudpersonen var fett bra skådis. Nu tänkte jag typ sätta mig vid datorn en liten stund. Sen så ska jag typ gå och lägga mig för jag är så trött. Så jag ska ta min Pepsi och gå och sätta mig framför datorn en stund i alla fall. Alltså vårt kylskåp har aldrig varit så här uppfyllt någonsin. Det är så mycket grönsaker och drickor och mat. Ja, klarar jag inte. Oh, jag blev så trött nu. Nu ska jag gå och sova. Och jag ska sova ut och inte ens ställa något alarm imorgon. Fy fan vad skönt. Jag ska bara gå och borsta tänderna och sen ska jag gå och lägga mig så. Vi säger godnatt nu och så ses vi imorgon. Så här ser våran söndag ut. Modern Family, taco-rester från i fredags. I couldn't wish for a better start to the Sunday. Idag har vi bara sovit ut. Vad är klockan nu ens? Oj, klockan är 13:30. Vi sov kanske till 12. Och nu sitter vi och äter lite tacos och bara myser. Och det är jättefint väder idag också. Så jag ska vilja gå ut på en promenad. Jag får se om jag får med Joel. Det kan bli mysigt. Går. Det är kallt, men det är skönt. Vi gick och köpte delikata bollar och festis och en dipp. Och nu ska vi hem och fika. Jag ser fan ingenting. Det blir helt immigt. Och nej, det blir inte saker bättre. Thank you. Snäll pärlboll. Vi var åt på Donken som ni såg. Bad. Nej, men det var gott. Vi orkade inte laga någon mat. Men nu tänkte jag köra upp lite gurka och lite morötter och så tänkte jag göra dipp som vi kan äta ikväll. Det ska bli gott. Kolla hur fint jag gjorde. Oh my god. Artsy. No. I'm Mr. Real Estate, Phil Dunphy. All right. I am actually... Let's get these cleaned. Yes. Så jäkla skönt att tvätta mina svampar och alla mina borstar som jag använder. Och jag diskade även undan allting. Alltså, I'm the best. Nu är det sent, så nu tänkte jag typ göra en ansiktsmask och så ska jag redigera klart den här vloggen. Och sen ska jag gå och lägga mig, för jag börjar typ 10:00 imorgon. Så jag vill hinna sova en stund också. Men, tack för att ni tittade på den här vloggen. Det har varit jättekul att göra den och hoppas att ni tyckte om den. Jag tror att jag kommer fortsätta göra sån här i fortsättningen, typ på mina lediga helger. Det hade varit jättekul. För jag tycker det är skitkul att filma lite grann då och då, så här, vad jag hittar på. Så ge den här videon en tumme upp om ni tycker om helgvloggar och så kan jag se till att göra flera. Men ni får ha det så bra. Vi ses i nästa video. Hejdå, godnatt!